verkligen uselt skött. Nej, maskar måste bli tuktade och fjärilen bör följa med. Hur många fjärilar blir inte befruktade om fjärilen hade moped? Det är så slött, är en skam. Och satte man motor på snillarna så kom de ju fortfarande fram. Vad myror är sakta i backarna. Vilken otroligt opraktisk stil. Tänk hur fort de blev klara med stackarna om de fraktade barren. Filmer för djur.